kommer spela ut det här. Det är lite lättare på. Ja, hon är hon. Hon jobbade till. Ja. Det är mitt i stan. Då kan man leva på det. Då kommer de tro att jag även hade lyckats till fylling. Ja, men det var ringen. Det kommer att räcka lite. Nej då, jag lägger jag upp. Ja, det var det. Ja. Kom igen nu, Eka från början.